Hillevi Börjesson heter jag. Jag är delägare på Mannheim & Swartling advokatbyrå. Ja, det är ju en bransch som har ett löpande stort rekryteringsbehov och det gäller ju även för Mannheimer. Vi tar löpande in nya jurister. På landsnivå, eller rättare sagt i Sverige, så brukar vi ta in cirka 40 jurister, nya jurister om året. Hos oss så är det en löpande rekryteringsprocess där du kan hitta information på hemsidan om hur du går tillväga för att skicka in ansökningshandlingar som vår HR-avdelning då tittar på. Kallas man på intervju så får man då träffa vid första intervjun vår HR-ansvarige tillsammans med en biträdande jurist i en intervju och man gör då även ett analytiskt test. Och går det vägen så blir man kallad på en andra intervju där man får träffa två delägare hos oss i ett intervjuförfarande. Så det är en ganska snabb process och en intern process som vi har. Kommer du direkt från en utbildning så är ju naturligtvis betygen av viss vikt. Men vi gör alltid en helhetsbedömning så att det är ju också andra sidomeriter som kan vara intressanta. Hos oss som är en konsultbyrå så är det naturligtvis viktigt att du är social. Och det kan ju visa sig i din CV genom att du har haft olika arbeten löpande under tiden inom servicebranschen till exempel. Som visar att du har ett intresse av människor att interagera. Sen är det ju naturligtvis en merit med inriktning åt det engelska språket om du har varit utomlands och pluggat. Och det är ju dels för språkförkovring men även att få en möjlighet att ge sig ut i världen och växa som person. Så det ser vi också som meriterande. Så att, det är nog inte så mycket att peka på vad som är extra meriterande, utan det som är meriterande i sig det är att du kan visa att du har gjort annat än att bara sitta och studera under din tid. På vår arbetsplats så krävs det utöver goda betyg, som ju då är bra betyg men inte att vi vill sprida någon villfarelse om att du ska ha högsta betyg i alla ämnen, men bra. Så krävs det att du är social, intresserad och att du är beredd att ta ett ansvar för din egen utveckling på byrån. Att du identifierar dig med våra värden och värderingar. Vi jobbar mycket i team så att det handlar om att vara en lagspelare för att komma in rätt på kontoret. Ja, det är väl det som jag kan säga i ett initialt skede i alla fall. Återkommande då att det är en social, utåtriktad person med ett driv och ett engagemang. Ett engagemang att utvecklas själv och ett engagemang att utveckla byrån. Sen så att du är intresserad av konsultsidan, tycker det är roligt att interagera med andra människor. En stor del av vår verksamhet bygger ju på att bygga relationer och förtroende. Så att det är absolut viktigt för att lyckas. Det är ju väldigt svårt, vi har ju många olika personlighetstyper naturligtvis. Men det är klart att om du är allt för introvert så blir det ju svårt i längden i och med att det handlar om både internt interagerande och externt interagerande. Så det vill vi ha, att det ska vara då socialt snarare än introvert. Det handlar ju också om att du ska som person vara intresserad av att dela med dig och att ta till dig. Så att du ska vara en lagspelare, funkar i samarbetsform, det är väldigt viktigt för oss.
För att du ska lyckas i längden så är ju grundingrediensen att du ska känna att det här var rätt, det var intressant. Eftersom det kommer krävas ändå att du engagerar dig i jobbet och det är svårt att göra med glädje om du inte tycker att det är spännande. Så att det krävs, men också att du tar ansvar för dina arbetsuppgifter. Att du vågar fråga, att du vågar ta för dig. Att du vågar och vill växa med din yrkesroll. Jag kan ju tänka mig att det är mycket av det jag säger nu som är svårt att ta till sig som nybakad student. Men det handlar ju om att vilja växa i sin roll och ta ett aktivt kliv i din utveckling. Ja, mitt råd är väl egentligen att känn efter vad du vill. Var öppen för att prova. Det finns ju flera som kommer till oss som redan har en ganska tydlig bild av vad de vill fördjupa sig i utan att ha testat annat. Så att var beredd att testa, och du har väldigt många år på dig att jobba, så känns ingen stress att nå fram i för högt tempo. Utan låt det ta sin tid.